Charlotte Kalla. Och nu går Kristall Ettermärke upp i täten. Precis där Kalla är på väg i kapp. Så gör hon inte stöt här, Ettermärke. Men Herman följer så lätt, så lätt, så lätt. Ja, oj, oj, oj. Av Ettermärke och försöker här nu. Försöker göra någonting. Men de är ju... Åh, Kalla i kapp! Kalla är i kapp! Sverige är i kapp! Det är tre lag tillsammans här nu. Finland, Tyskland och Sverige. I kamp om medaljerna. Nu är hon i kapp. Och vila lite här nu, alldeles strax ringarna och sen in på stadion. Vilken nagelbitare, vilket drama! Vilket bragglopp av Charlotte Kalla. Och var ska det här sluta? Hur ska det sluta? Jag tror det handlar om nu vem som har mest tryck i benen, upploppet. Ja. Lettenäcke får lite lucka ner mot kurvan, men det packas ihop här. Kalla sig upp på insidan av Herman. Nu är det bara att trycka. Jobba med benen. Trycka all kraft man har runt här. Och jag är lite lurig på Herman här. Sprintspecialisten, ja, med den farliga spurten. Det blir inte lätt det. Det är lätt det märker Finland. Först in i sista kurvan. Och så tar hon ytterspår, precis som hon gjorde i sprinten också, Herman. Kalla går innerspår. Ja, hittar hon luckan. Ja, hon hittar luckan. En bra kurva och Charlotte Kalla som är i led igen. Och så felskär av lätt det märker. Charlotte Kalla tar Sverige till ett guld i stafetten. 4x5 km. Ja! Första guldet. Första medaljen. Underbart! OS-guld för Sverige. 4x5 km. Det första guldet sedan 1960 för de svenska damerna. Ida Ingvarsdotter, Emma Bekén, Anna Haag, Charlotte Kalla. Det är OS-guld! Vilken avslutning och vilken sträcka och vilken push hon hade i spurten, Charlotte Kalla. Det är ju helt sjukt.